vet dock inte i nuläget vad riktigt vad som har hänt. Men att hunden och kvinnan är knivskadade. Hur är det med kvinnan då? Jag vet inte. Första alltså, läget fick så var hon ju medvetande. Ja. Men det var ett härligt svar som de uttryckte. Jaha. Var hon stuken någonstans? I huvudet? I huvudet. Okej. Så hon är stod. Ambulans. Jag kan. Uppfattade du om det var knivhugg eller knivskärning? Det har funnits uppgifter om att det skulle funnits någon man som var skuren i pungen också, eller biten i pungen. Ja, alltså mannen när vi kommer upp till hans så har han någon form av skada på pungen. Men det har gått till vet jag inte. Det är han också för till ambulansen? Han är för till sjukhus. Han är gripen, så för till sjukhus. Okej. Okay. Hur allvarligt är det då? För det snackas om att det var helt avslit. Nej, det var inte allvarligt. Okay. Är det hunden som har betit honom? Så har han gått loss på hunden? Kan vara så, vi vet inte. Det är rent spekulation.